Var en gång en liten flicka som bodde i en stor stad. Allting som vi ser här idag. Och du kommer ju berätta lite mer om tankarna bakom det hela och så. Men det är alltså så att här i Norrköping, alla som bor i Sverige, alla som förstår svenska kommer ha fantastiska upplevelser här hos oss i sommar. Nu är du ju teaterchef och på något sätt så undrar jag... Tycker du att ditt måleri och ditt film har legat nära teatern? Ja, jag tycker att det ligger nära, men jag tycker jag är en i grund och botten är jag ju en målare. Jag är en konstnär som målar och jag känner mig som det vad jag än dyker upp i för roll. Och jag har från början börjat med att göra fasta bilder så att säga och sen har jag gjort mina bilder rörliga. Vad var det som drog och lockade från början? Jag tror att min bakgrund betyder väldigt mycket till att jag har valt det. Och sen finns det säkerligen någon sorts skum genetik i det också. Men jag tror att jag har ett väldigt behov av att berätta och att förstå tillvaron. Mitt sätt att försöka begripa tillvaron är att analysera den på mitt sätt, i min egen takt. Och det blir då min konstnärliga verksamhet där jag försöker att se vad är det egentligen för sorts möten som sker när två människor möts. Inte bara det här synliga mötet utan det som är det osynliga mötet. Och jag tycker att väldigt mycket av mitt måleri och min rörliga bildberättande som då visas här på Norrköpings museum nu handlar just om de här verkliga mötena kan man säga. Det som man när man sysslar med teater kallar för undertext. Det som är själva analysen av meningen. Vad menar man egentligen när man säger vissa meningar? Alltså i filmen och i din roll som chef och även kanske i din roll på Konsthögskolan så blir du också någon form av personinstruktör. Vad är viktigt som personinstruktör? Finns det några viktiga egenskaper? Om du skulle tipsa en ung människa som vill in på den banan. Ja, det är att lyssna på den andra. Och det tror jag väldigt många får för sig att en skådespelare sysslar med sig själv och sin egen text. Och jag tror att A och O för en riktigt bra skådespelare är att den lyssnar på den som den pratar med. Det är där det sker. Och så ser ju också verkligheten ut att... Det handlar väldigt mycket om att ta in sin omgivning och att lyssna. Och som arbetsgivare så har man ett stort uppdrag att lyssna på sin omgivning och ta in den.